IFK Tumba, vit och Skuru 3. De ska spela på konstgräset 35. På 36an har vi Skuru IK 2 och Sannadal. Och i B-slutspelet på bana 37, Skuru IK 1 mot Dalarö. Och på konstgräs 38, Årsta mot Hammarby. De här matcherna ska börja 11.00. Tidtagningen sker utav domarna. Domarna håller alltså tiden och har koll på de bitarna. Och så försöker vi uppdatera lite ifrån. Sändningen presenteras av Då är ni välkomna tillbaka till Gubbängsfältet. Semifinalerna fortsätter och vi har IFK Tumba mot Skuru här närmast. Det är flickor födda 01. Och vi ska titta på laguppställningen här för Tumba. Så är det nummer 2 Tora Håkansson, 3 Tuva Östlund, 6 Maria Larsen, 7 Filippa Hamberg, 8 Rebecka Wiss, nummer 10 Ella Forsberg, 14 Johanna Risler, 17 Elsa Almer, 18 Linn Almgren, 19 Emma Holmberg, nummer 23 Narin Mahmoudi, nummer 33 Kinga Kotsdra och nummer 40 Alva Lundqvist. Och för Skuru så är det nummer 1 Emelie Elberg, 2 Klara Appelgren, 4 Greta Hallman, 5 Moa Alesved, 9 Hedvig Henriksson, 12 Elsa Fors, 13 Ida Hellström, 16 Alice Timner, 17 Aune Hilding, 18 Astrid Norman, 19 Tilda Devell, 23 Fanny Axerell Björkman, 28 Nike Brattnäs, 32 Alice Asmundsson, 44 Ebba Danielsson, 39 Saga Frisk Sundberg och nummer 88 Stella Huselius, som ju är dotter till tidigare hockeyspelaren Christian Huselius, finns här med nummer 88 alltså. Ja, för IFK Tumbas del så vann de sin grupp. Vann 5 av 6 matcher, en förlust. Förlorade mot Skuru, inte detta Skuru som de möter nu utan ett annat Skuru-lag. Det är ju Skuru som är klubben som har flest olika lag med, 35 stycken. I olika åldersklasser och flera också i samma åldersklass. Det här är Skuru lag 3 som du möter Tumba här i den här semifinalen. Och de vann sin grupp och behövde inte spela kvartsfinal. Tumba det behövde däremot Skuru göra. Skuru som slutade tvåa i sin grupp. På samma poäng som det andra Skurulaget, Skurulag 2, som vann gruppen. Och Skuru slog Gustavsberg i sin kvartsfinal 17-10. Det är i den matchen. Ja, vi har bjudit på en del jämna kamper här nu under morgonen och förmiddagen. Se om det blir så också här. Ja, Skuru var lite mer målglatt än vad Tumba var i gruppspelet. 115 mål framåt för Skuru på 6 matcher i gruppspelet och på 6 matcher för Tumbas del så gjorde de 95. Så att det var 20 mål där som skilde offensivt.
Och det är IFK Tumba i blått mot gröna Skuru. När vi gör oss redo för den sista semifinalen här, efter detta så är det finaler som vi kommer att följa på den här planen. Och det är IFK Tumba som kommer att kasta igång. Tuva Östlund vid bollen. Och då är semifinalen igång här. Klassen flickor födda 01. Ja, det är faktiskt ingen i de här lagen som är född just 01. Ja, det är en är det i Tumba. Lina Almgren med nummer 18. I övrigt så är det 02 år och 03 år. Tumba med första möjligheten och 1-0. Genom Tuva Östlund. Ebba Danielsson. Och så är det kampförsök. Och ett tydligt gult kort där för Kostra. Och en straff här som Saga Frisk Sundberg ska ta hand om. Mot Alva Lundqvist. Hon sätter den högt och utjämnar till 1-1. Almgren. Kostra. Och Elsa Almer med nummer 17. Där på mitt nio positionen. Här är Almer. Och så räddning ifrån Emelie Elberg. Och Skuru kommer med fart. Danielsson. Ja, det där är riktigt elegant gjort när hon med en piruett tar sig fram. Ella Forsberg. Ja, där är det Aune Hilding som blir undantryckt. Danielsson får en lucka och gör mål. Ebba Danielsson och det utjämnar till 2-2. Forsberg lämnar över till Almer. Här är Almgren. Almgren. Almer skjuter avstämt. Rättar i stolpen och Danielsson tar bollen därefter. Och en ordentligt bortkastad boll sen. Almgren. Gult kort där som visas upp. Forsberg lämnar vidare till Almer. Och så fint parerat av Elberg. Danielsson. Bak till Frisk Sundberg. Här är Hilding. Och så är det fint täckt av Ella Forsberg. Satt av Alva Lundqvist i Tumba-målet. Forsberg. Ja, blir ingenting av det där. Här kommer Skuru nu, men det blir inte mycket av
kvick omställningen där när passningen är lite för lång. Ny tappad boll här av Tumba. Och den här omställningen är lite bättre, men där tar det stopp. För Fanny Axel Björkman. Fint försvarat här av nummer 10 Ella Forsberg. Men gult kort får hon för det. Här är Hilding. Saga Frisk Sundberg, det var Danielsson. Även är Hilding. Och så ett avstämt skott. Bit över. Lite Tumba slarv igen. Som bjuder Skure på den här bollen. Danielsson. Frisk Sundberg. Danielsson. Skott som går en bit utanför. Ja, det blir en lucka där och mål ifrån Linn Almgren. Tumba återtar ledningen. Men den ledningen varar inte särskilt länge. Klara Appelgren. Utjämnar snabbt till 3-3. Och en fin passning in på linjen. Andra målet i matchen av Tyva Östlund. Och ett gult kort också där på Saga Frisk Sundberg. Danielsson. Lundqvist. Här är Rebecka Wiss. Frikast här för Tumba. Östlund. Tora Håkansson här med nummer 2. Wiss. Håkansson får ut den där på kanten. Då räddar Elberg. Försökt ifrån Kostra. Och här har vi förmodligen en utvisning. Det blir det. Fick ett gult kort tidigare. Ella Forsberg. Nu åker de på 2 minuter. Och straff har vi här då. Och möjlighet för Skuru att kvittera. Alva Lundqvist här i Tumba-målet. Ja, det är utjämnat till 4-4. Wiss. Här kommer Maria Larsen med full fart. Och Nike Brattnäs. Dra på och ger Skuru ledningen med 5-4. Näs. Ja, kommer kantavslutet och räddar Lundqvist. Försöket från Ale Sved.
Rebecca Wiss. Larsen. Och så vinner de tillbaka bollen här nu, Skuru. Men ja, kan den räddas kvar? Det kan den faktiskt. Här är det möjligheten, här är målet ifrån Nike Brattnäs som gör sitt andra. Och då leder de med 6-4. Har gjort 3 raka mål. Almer får ut den här på kanten. Då är det reducerat av Maria Larsen som gör sitt första mål i matchen. Men Skuru skaffar sig 2 måls överläge hastigt igen. 7-5. Almer. Larsen. Ja, det är en passning som går hela vägen fram, men Elberg räddar. Här spelas det in på linjen och räddar igen Elberg. Och så är det riktigt fint spelat när bollen når Astrid Norman. Och här sitter Elsa Almers skott. Det är 6-8. Här vinner Tumba bollen till sig. Håkansson. Almer. Frikast här nu för Tumba. Kantavslut, men då har vi en offensiv foul. Och Elberg kastar igång. 3 minuter kvar av första halvlek. Rättas kvar i offensiven här av Skuru. Brattnäs. Hon kan få ett läge kanske, men blir nedgjord där i mitten. Brattnäs. Det kan bli ett kantavslut och den sitter där. Från Moa Alesved. Gör sitt första mål i matchen. Almer. Frikast för Tumba. Ja, hon hittar luckan därifrån, Maria Larsen. Och hon gör sitt andra mål i matchen. Nike Brattnäs. Får hon en lucka i mitten igen, det får hon. Och hon gör sitt tredje mål. Håkansson, Almer. Och ett frikast för Tumba. Ella Forsberg tillbaka i spel nu. Här med bollen. Håkansson, Almer. Så Larsen som lite tappar fotfästet. Frikast ska det bli här.
Forsberg. Ja, tar på foten där och det blir Skurus boll. 40 sekunder kvar av första halvlek. Brattnäs får fram den där passningen och här blir det Tumbas boll när det genas i målgården. Där att Skur kan ta tillbaks den, men det blir ändå Tumba här nu. Med 20-talet sekunder kvar. Och där reduceras det av Filippa Hamberg som gör sitt första mål i matchen. Då är det 8-10. Sista 10 sekunderna här nu då. Så om man koll på klockan att det måste komma ett avslut ganska snabbt. Nej, de har inte riktigt det. Tar lite för lång tid på sig och den första halvleken är då slut. Och det är ledning för Skuru. Med två målsmarginal. Och det är Nike Brattnäs som har gjort flest mål för ledarlaget. 3 stycken. Har spridit målskyttet ganska bra. 7 stycken olika målskyttar på de här 10 målen. 6 olika målskyttar för Tumba. Där är det Tuva Östlund och Maria Larsen som är målbäst. Ja, vi ser att det står 8-9 där borta vid sekretariatet och tror att de har missat ett, eller ganska säker på att de missat ett Skurumål. Skuru ska ha 10, sen domarna har koll på sina papper lite bättre, får vi i alla fall hoppas. Ja, står och dividerar lite, verkar inte ta så stor notis av det, vad det verkar. Ja. Tack så här då för andra halvlek. Och vi är relativt övertygade om att det är 2-målsledning för Skurum. Ingenting annat. 10-8, det är vad vi går på. Här är Aune Hilding. Frisk Sundberg. Och så är det fint spelat, men det är stolpen där av Axel Björkman. Här är det Forsberg. Som blir avblåst. Hon tar lite för många steg där på väg fram. Hilding. Danielsson, Frisk Sundberg, Aune Hilding, alltså bra täckt av Forsberg. Ja, ganska tungt skott där som hon täcker, men hon verkar inte märkbart störd av det. Danielsson, så är det frikast där för Skuru. Frisk Sundberg, Hilding, inte svår passning ner mot fötterna till. Så ett skott där i svårt läge, ja den bollen är över linjen så det är fortsatt Skurus boll. Danielsson, Frisk Sundberg. Danielsson, där är det svårt att ta sig fram och Tumba tar hand om bollen istället. Almgren. Forsberg.
Forsberg med passningen fram på linjen. Och där är det straff. Första straffen i matchen för Tumba. Och det är Ella Forsberg som ska ta hand om den. Mot Emelie Elberg som räddar. En riktigt fin räddning av Emelie Elberg. Går åt rätt håll. Parad sen av Lundqvist. Och Forsberg med en lång passning fram som går till rätt adress. Och där så är det blåst för att skottet hamnar i mål. Kostra var det som sköt. Ella Forsberg skjuter i mål. Revanscherar sig för straffmissen. Gör sitt andra mål i matchen. Första målet är i andra halvlek. Och straffen här åt andra hållet. Andra straffen i matchen för Skurum. Och två minuter också där på Kozdra. Saga Frisk Sundberg gjorde straffmål i den första halvleken. Här är hon vid bollen också nu, men skjuter över. Ja, nu punktas Ella Forsberg. Hon är satt ur spel. Se om Östlund kan få läget. Frikast får hon. Forsberg letar sig in i mitten. Här kommer målet ifrån Maria Larsen. Hennes tredje mål. Danielsson. Och så kan de inte hålla den bollen inom laget. Håkansson. Almer. Tora Håkansson. Så hittar de inte rätta med passningsspelet. Hilding sätter igång för Skuru. Frisk Sundberg. Frisk Sundberg får ett jätteläge och utnyttjar det. Gör sitt andra mål i matchen, första spelmålet. Almer till Håkansson. Almer. Och det blir ett frikast här för Tumba. Ja, den där tar Skuru hand om, men det är ett nytt frikast. Östlund ska spela igång. Och det blir en ny straff. Ja, andra straffen i matchen för Tumba. Den första missades ju av Forsberg. Nu blir det Maria Larsen istället. Och hon sätter den. Nu är sitt fjärde mål. Frisk Sundberg. Ja, hon är Hilding. Ja, det här är straff igen. Straffarna avlöser varann här nu. Ebba Danielsson fixar denna nu för Skuru.
Och det är en ny straffmiss. Ja, Skuru har missat två av tre straffar. Almer. Håkansson. Så är det Almer som försöker ta sig fram. Så ett svårt kantavslut där. Det är svårt när man som högerhänt är så långt ute där på höger sex. Brattberg. Ja, Brattnäs ska jag säga. Åke Brattnäs där är nummer 28. Här är Brattnäs. Får ut den där passningen och då är det mål. Från Greta Hallman, hennes första mål i matchen. Och där skjuts det utanför. Brattnäs. Och mål igen. Viss. Larsen. Viss till Håkansson. Ja, kommer ett genombrott och mål från Maria Larsen. Hennes femte mål i matchen. Hilda Devell, hinner du för Skuru här med nummer 19. Samtidigt som de skjuter utanför. Kan bli ett kantläge här, ja, passningen går inte hela vägen fram. Kommer en boll mot Ale Sved som spelar in i mitten, men där räddar Lundqvist. Tora Håkansson får fram den passningen. Och mål av Filippa Hamberg, hennes andra. Ja, vi har en Chrysler som står och larmar. Som heter Xerxes CC 418. Xerxes CC 418. En Chrysler står och larmar. Ja, det blir en ny straff. När det täcks innanför är fjärde straffen. Ja, den här gången så går det bättre. Fyra minuter kvar av den här semifinalen. Rebecka Viss. Filippa Hamberg. Passningen når Forsberg som är hårt uppvaktad. Kommer kantavslut i mål. Brattnäs. Tilda Devell. Så frikast här för Skuru. Ett frikast här för Skuru med tre minuter kvar.
får ut den på kanten. Inget läge att avsluta för Alesved. Här då. Ja, blir en ny straff. Femte straffen för Skurum. De har satt två av de fyra tidigare. Brattnäs sätter den i ribban. Forsberg. Kommer kantavslutet i mål. Och det är Maria Larsen för sjätte gången. Brattnäs skjuter därifrån och då är det räddning ifrån Alva Lundqvist. Och Tumba här nu. Återigen i anfall, Rebecka Wiss. Och så är det ordentlig brottning och hon lyckas slita sig. Det blir en två minuter här. Två minuter på Greta Hallman. Och övertalsspel nu för Tumba. Knappa en och en halv minut kvar. Forsberg. Rebecka Wiss. Så kastar de bort den. Har det stopp på väg fram. Forsberg sätter stopp. Ja, här krampas det över ifrån Tilda Devell. Nu är det bara 35 sekunder kvar. Håkansson. Ella Forsberg. Och där sitter målet som nog innebär att det blir Tumba seger. 16-14. Och det är bara några få sekunder kvar. Och Skuru skyndar sig inte hastigt nog utan Tumba vinner. Gör det med ganska knapp marginal och de tar sig till final. Här är flickor födda 01. Och det var Maria Larsen som var målbäst. Hon gjorde 6 mål. Tumbas nummer 6. Och Tumba kan se fram emot finalen här då senare under dagen. Ja, final blir det ju... alldeles strax här med startklockan 12 då är det final i klassen pojkar för 05, det är Täby handboll mot Silving Troja, så det är då matchen som vi är tillbaka med då om 25 minuter ungefär, tar vi en kortare paus fram till dess så fortsätter vi sen här ifrån Eken Cup. Sändningen presenteras av